Skala snack om lean on GIT, namely just in time. Namely point moteur mieux prater que ce manque mathématique méthode règne les mieux mérite ou plus ning va lean va botir GIT. So, this call sto first introducere de background, one of the wichtigste concepteur. Example, pull system error cabane, for a phone. Introduction. Okay, so we begin also via snack atom toyotism. They are in del of just in time. They start in 90 ore, de come fra Japan. So, det var et svart oljekrisen. Så vad är meningen av oljekrisen? Visst du ökar priset av olja, så följer det allt att plötsligt dyrare att producera och skaffa. Visst du plötsligt ting, transport är plötsligt dyrare. Visst din maskin brukar en del ström, det är allt att plötsligt dyrare. Så där är det en stor problem. Spécialement du Japon, où tu as du moins importé halt, faut nature ressources. Cela a des problématiques, mais oil crisis. So, comme ça, dix flèches te varent plus dirait au vendre dirait au scaffe, mais t'es dirait. So, non du produire ou halt vers ressources. Are plus livel de vans gulli au skaffa, de avel de victi o reducere o prevo optimere production o qualitet, sli ka tu reducere min smule schlussling o swin. So da al de liten historical background. So se ful gulli di americans ko rest of world, se a plus liar o mersem o stour fobadanger son ful gulli GIT. Just in time. So vi po den dato vi snakam Toyotism eller just in time. Fordi det är den första principen som kom fra Toyota och som blir ett på utvecklat till mer generella koncept som lin. Och i begynnelsen, nu vi har startat med Lean kommer från Toyota, så vi har självklart att just in time fungerar bara för representativ produktion, ofta en standardiserad produkt, bilproduktion. Så en konsekvens är att det fungerar inte på servicebedrifter, vår produktion är väldigt ustandardiserad, med stor variation i produktion, så där är det första. Den andra thing är att just in time fungerar bra om du har en tät relation, du är väldigt nära till viktiga leverantörer. Så där är det en annan thing att för att bli väldigt effektiv, för att reducera setup time, du måste vara väldigt nära din viktiga leverantör. En väldigt enkel, visst du tänker att oil är dyrare, så det är bättre att bli nära din viktiga underleverantör, så att du sparar mycket på transport, för exempel. Och på slutet är det också att det kan fungera bara med en massiv offentlig stat, okay? Du får massor pengar från staten, det var den mitti, och det är idén att this ändringar de förbereder blir lov på grund av pengar från offentlig staten. Men självklart, vi har startat från Toyota och vi har från Toyota principer metoder de jobb, vi har bygget upp just in time. Och efterpå, vi har tänkt att det var kanske lurt att prova att ha en mer bred koncept och vi startade en bättre förståelse av just in time. Ja, så de första åren det blev missförståelse om just in time. Och det vi
klart är inte att bruka de principer av just-in-time i slika del tillpassas till ver enkelt bedriftssituation. Så det var ett problematik. Så nu vi har prov att få en bättre koncept, bredare idé som vi kan bruka i mer situation. Har vi kommit upp med ett nytt system som heter mer lean production. Så som lean menar efficient production, pröv att bruka minst möjligt för att producera. Så självföljlig, vi startar när allt är dyrt. När det kostar dyrt att producera varje enkel produkt är dyrt att skaffa eller vanskelig att skaffa, du självföljlig sätter en stor fokus för att reducera alla former och slösning. Väldigt enkelt. Det kostar det tar tid, det är dyrt och forskning, du prövar att spara mest möjligt. Det är också en annan ting att du prövar att undgå att ändra process hela tiden. Så det kräver både det väldigt krävande att ändra produkt eller procedur. Så där det är viktigt att pröva ting med små ändring hela tiden istället för stor viktig ändring av och till. En annan ting är att visst du tänker på aussi que e-production. Slösning e-production. Vore comme flat slösning. Visst ting var hela tiden på samma måte, du kan förbereda dig och försluta en produktion som är nästan perfekt. Men som vi har ändring, vi har usikkerhet, där har vi ett problem med speciell bestilling, med slika problem. Så vi har först usikkerhet om market och ett spörsmål. Ja, så självföljlig, när du har stor usikkerhet om market och ett spörsmål, du lägger mer. Så det är en point att varje gång du har usikkerhet, den enkla lösningen är säkring lager safety stock. Så du ska bygga upp en stock varje gång du har ett problem att lösa usikkerhet. Så ting som sker men du har ingen kontroll på. Ändring i market och ett spörsmål. Kvalitet problem, visst du har ett du bestilt och där plötsligt i bestillingen du får 5 eller 6% av produkt som har kastas, där självklart du har ett problem i produktion visst du har bestilt akkurat där du tränger. En ändring i design, ja, självklart du ändrar produkter där du ska ha, för exempel, ändra samma bonne produktion och där ska du ha problem. File, okej, file kanske. Une unité de débaseur est typique et stor praxis problème d'ailleurs au SCAF dit mère n'ayez mère flukli data du moins un data sommaire n'ayez pas de moi une data som meneur nous som d'ailleurs ou un data som du clair au fourchetour. Det är väldigt viktigt för att du kan ha en väldigt nöjaktig databas, men om du förstår inte vad menar data, har du plötsligt ett trouble. Du har självföljlig problem med utstyr eller verktyg, maskiner som verkar inte som de skulle. Självföljlig är problem som är knyttade till arbetskraft och så vidare. Och du har självföljlig leverantör. Problème du post-initing, les outils, et so vidare. So, vanivis, pour aller dire ce problème, du as un enkel listening lager. Lager, est un problème of, there un symptôme. Av alla problem som sker i en bedrift. Du har stor variation i ett spörsmål, lägger du mer.
Du har kvalitet trubbel du la grammaire. Tu as stuvala chums sur un ring et le dit du la grammaire. Du har vel de stur turnover en du ambas arbeider som har sjuk du la grammaire. Lagring du har en litsom paracet vergong du du ta paracet vergong du har problem i et bedrift du lagre. Point de mot à l'air. Alors, c'est le fait que so, en del fol, de vel de enkelt å forstår at en lager, de a penger som sove på ulet. Men i samme tid, hvis du bare reduserer et lager niveau uten undersøk de underliggende problemene, du skal ha stor trouble. Det er vanligvis du lager ikke uten grunn. Så selvfølgelig du sier at ok, vi lager for mye før å selge. Og du sier at ja, vi skal kutte på 10% eller 20% sikkert lager i, hvis du er i en make-to-stock slags produksjon. Og du skal bare kutte lager. Du skal bli tomt mer ofte, og der du skal miste salg veldig ofte, og selvfølgelig det går ikke. Så det er veldig viktig å forstå grunnen av de årsakene til en stor regel. Så det er veldig, veldig viktig. Selvfølgelig hvis du bare kutter legger nivå uten en, du må bruke legere som en symptom. Du må ikke prøve å påvirke lagere og kutte lagere. Hvis du har mindre lagere, det mener at du har endret, det er bare en symptom. Du bruker det som en måte å vite hvor effektiv du er. Så hvis du kutte bare lagere, du skal bare øge haste ordre, du skal ha en mer stress i produksjon, mindre effektivitet, og så videre.